Hej! Sandra Eriksson Mirkovic heter jag, är läkare här med specialintresse för hyperidros, och idag så har jag med mig Gustav. Gustav, skulle inte du kunna presentera dig lite kort bara? Mitt namn är Gustav, som tidigare nämnt, är 29, fyller 30 år här i februari. Lever väl med en primär hyperidros, tror jag det kallas. Har mina största problemområden är väl händer och fötter, men även lite under armar. Men det jag lider mest utav är egentligen händerna. Det jag upplever är det största sociala hindret i vardagen. Just det. Jag har egentligen levt med det hyperidros i hela mitt liv, så vitt jag vet. Men första gången jag började reflektera över att jag hade hyperidros var mellanstadiet någon gång. När man hade framförallt skoldansen, kommer jag ha minnen utav det. Det var inte så jättekul när man var i den åldern. Det var väldigt utsatt och det var inte riktigt någon som visste heller vad det var. Min morfar hade det också, och min mamma då. Men de har successivt försvunnit bara, men jag är fortfarande drabbad av den här hemska sjukdomen tyvärr. Kommer du ihåg hur det gick till när du fick reda på att det var en sjukdom och att det hade ett namn och vad det hette? Men det kommer jag aldrig glömma. Så att jag under väldigt, väldigt lång tid har jag levt med svettningar och extrema svettningar. Men det var inte alls speciellt många år sedan jag faktiskt fick ett namn på det. Och det var faktiskt inom Nyhetsmorgon TV4. De hade ett inslag där. Och där det kan ha varit, jag tror att det kallas för Soldoktor, jag vet inte hans namn riktigt. Det kan ha varit någon annan också, brasklapp för det. Som pratar om extrema svettningar och då benämningen hyperidros. Så att det var 2016-2017 typ. Och sen dess har jag försökt leta mig fram och så här titta vad skönt, jag är inte ensam För innan dess så upplevde jag en känsla av att jag är väldigt ensam i det här. Det finns ingen att prata och diskutera med, vilket jag tyckte var ganska jobbigt ärligt talat. Och det är inte någon annan som förstår problematiken i det heller. Precis. Och tycker jag fick förklarat för mig när jag var liten att folk är bara av, tvätta händerna lite grann. Så man nonchalerar lite grann. Men det funkar ju inte riktigt så. Det är som att säga till någon som har Tourettes att skärp till det med vissa lärare under min skolgång också. Och främst gymnastiken då. Där jag försökt att fått lite dispenser på när det har varit moment där det krävt att man håller varandra i handen och sådär. Vid vissa tillfällen har man helt ärligt också bara sagt att nej, jag är sjuk eller vad det är, för att slippa den här främst skoldansen som jag har tyckt varit väldigt, väldigt jobbig. Jag tänkte på, det är lite konstigt egentligen, för då har ju du varit i kontakt med sjukvården i kanske 10 år eller någonting sånt och fått botox, men upplever du att du har fått bra information, att någon har satt sig ner och sagt att det här är hyperidros, därför har du det här och det kan påverka en så här och så här många har det, och har du fått information strukturerat på det sättet i samband med dina behandlingar, tycker du? Det har jag aldrig fått. Och jag vet inte om det är att jag inte har sökt det eller att jag inte har fått informationen. Jag tror det sistnämnda, att informationen inte gått fram till mig. Och så här, man reflekterar i efterhand, så är det förkastligt egentligen att man inte får information om någonting som drabbar en i vardagen. I alla moment i vardagen egentligen. Och sen är jag så här, lyckligt lottad och bara har händer och fötter och inte har så mycket i ansiktet eller i skuldbladen eller ljumskar eller bröstet som många andra har i de Facebookgrupper som jag är medlem i. Det är ju min erfarenhet och upplevelse också, och många andra som jag har pratat med, att det är inte det här strukturerade. Visst, det är ju jättebra om man kan få behandling och så, men jag vet ju det som min erfarenhet som läkare, att det är väldigt viktigt med information, att det här är en diagnos, det förklarar inte varför man får, eller det som man vet i alla fall, och hur vanligt det är, att det är inte bara dig, det är inte bara du som är konstig, det är inte bara dig som är fel på, utan att man bekräftar patienten i den situationen som de befinner sig i, och det känns som att det finns en stor kunskapslucka i att det behovet finns. Och jag menar, när du beskriver det, att du såg på Soldoktorn på TV och diagnos, han pratar om diagnosen och lite empatiskt sådär, att du förstår vad det är och att det är en ganska vanlig åkomma, och att det är väldigt betydelsefullt. Och jag tycker det är synd att det ska vara så fortfarande inom vården, att det är så svårt att bara
bekräfta patienten där de befinner sig. Liksom. För det är ju någonting grundläggande som vi lär oss, vi som jobbar med patienter, att det är viktigt. Och sen har jag liksom ofta också en reflektion när man blir lite äldre, att när jag väl skulle få börja med mina behandlingar under högstadiet, så det tog en väldigt, väldigt lång process för att jag faktiskt skulle få det. Nästan som att de inte riktigt trodde på mig, upplevde jag. Att jag var inte blev trodd att jag svettades mycket. Och att, jag vet inte om det är ett sätt bara för att säkerställa att jag faktiskt har, inte slösa de resurserna, för botox är ganska dyrt. Eller att man inte vill initiera någonting som är onödigt. Men det kommer jag ihåg, jag tyckte var väldigt, väldigt konstigt. Det var säkert 5-6 besök hos vårdcentralen och sjukhus innan de faktiskt sa att okej, vi börjar behandla dig för det här. Och då kände jag, liksom, ska det verkligen ta så här lång tid? Ska det vara så pass omständigt att försöka få hjälp? Det är det jag vill ha. Och om det hade kostat mig några kronor då hade jag gladeligen, eller mina föräldrar gladeligen, liksom kunde tänka sig att betala, för att det underlättar mitt liv så pass mycket. Men det är någonting som jag kommer ihåg att det var en väldigt, väldigt lång process. Och jag försöker jobba mycket med det, att liksom sprida kunskap och att få folk att förstå att det är inte bara lite svett. Men det verkar vara väldigt, väldigt svårt att nå fram. Men jag är väldigt tacksam i alla fall att du väljer att dela med dig av din historia, för det är ju tabubelagt fortfarande. Det är det verkligen. För jag känner så här att ju äldre man blir, desto mer trygg blir man med det också. Att när man var i sena tonåren eller tidiga tonåren för den delen, så var det betydligt jobbigare. Men ju äldre man blir, så åtminstone jag lär mig att hantera och leva med det. För det är ju någonstans vem jag är. Och jag väljer att öppet berätta om det, vilket jag inte alls hade gjort för 6-7 år sedan. Då hade jag hållit det inne för mig själv på ett annat sätt. Men nu kan jag berätta för det till vänner eller kollegor eller vad det nu är. Liksom. Och det känns okej. Liksom. För det är som att berätta för någon att man har en hudsjukdom eller att man har problem med eksem eller vad som helst. Visst. Det måste man kunna... Jag tycker att det är liksom, den transparensen måste man kunna ha. Och jag känner att det är bättre att förklara mig själv istället för att förklara varför. Tar någon i handen så blir den människan blöt. För det är inte... reaktionen är när man tar någon i handen och den instinktivt och vill torka av så byxbenet. Jag kan räkna det hur många gånger som helst. Och jag förstår den reaktionen för den människan. För den människan har ju säkert inte träffat någon med en hyperidros tidigare. Men för en ung pojke, flicka eller en icke-binär, det är jobbigt i alla fall. När man får den reaktionen gång på gång. Och den mottagaren som har tagit handen vill inget illa. Nej. Det blir bara en reaktion för att den vill torka av sig. Men det sätter sina spår. Jag tycker att det är så många olika lager utav det. Dels är det liksom det fysiska, att det är obekvämt att vara svettig. Vi säger att man kanske, det är kallt ute, man har blöta händer, man fryser, eller strumporna och skorna blir förstörda, eller att greppförmågan, eller när man ska skriva och pappret blir blött, eller man håller på med en telefon, man får inte upp låset. Så många praktiska saker. Sen är det liksom det psykologiska i att vi säger att man svettas från ansiktet, man sitter och pratar med någon och så rinner det i ansiktet, fast man är inte särskilt stressad egentligen, men då får man blicka på sig och så blir det liksom någonting som tar fart där, eller man går på dejt och man ska hålla någon i handen, eller man är på möte och tar i hand och det sista steget som jag har tänkt på är att jag tror också att det blir väldigt mycket sociala missförstånd, att man tänker att någon som är så blöt i handen måste vara väldigt nervös, väldigt stressad. Är den sjuk? Eller vad är det för fel som gör att den här personen är så blöt och svettig? För det är ju liksom inte normalt. Det är ju inte, alla är ju inte det. Och då försöker man ju hela tiden att tolka in sina situationer. Och då tänker jag att människor omedvetet får upp en massa så här, varför är det blött? Varför rinner det svett i ansiktet på den här personen när den sitter här och pratar? Eller, så att jag tror att det är någonting i det sociala, att det sänder ut felaktiga signaler i sociala samspelet så att man blir missförstådd. Att det är också ett ytterligare försvårande lag. Jag vet inte om du har tänkt någonting på det, just det här med... Nej, men det är kul att säga det egentligen. För att det är, för mig är det egentligen 2 delar som är riktigt problematiska. Det är precis som du säger, det är praktiken och det är liksom det sociala. Och det praktiska, det är att när man bygger på universitet och skriver tentor eller vad man nu gör med felfärdshänderna, då får man ju alltid, eller jag får alltid ta massa servetter vid sidan av och torka händerna. Och så får man frågan av tentavärdar, varför gjorde du det för? Jo, men jag har hyperidros. Så får man förklara det. Det är bara en sak liksom, i vardagen. En annan sak är liksom,
rent praktiskt då, du sa fötterna, jag kan aldrig gå i sandaler utan strumpor. Det är någonting bara accepterat. Att jag aldrig kommer kunna göra. Strumpor i sandaler, det hade de på hälsoresan för många år sedan. Jag tycker att det ser så dåligt ut och så hemskt ut. Så det är en icke-fråga. Liksom. Så sådana delar är extremt jobbigt också. Så började svettning.